val i Finland. En som då kan bli vald till landets nya president är Alexander Stubb, tidigare statsminister, finansminister och dessutom utrikesminister, då du flera gånger träffade Vladimir Putin. En erfarenhet som vi är lite nyfikna på förstås. Ja, varmt välkommen hit, Alexander Stubb. Tack så mycket. Varför ställer du upp i presidentvalet? Ja, nu är det väl på det viset att kriget i Ukraina och Rysslands attack och på det viset Putin är en del av det här. Att jag hade tänkt mig att jag skulle lämna politiken och vara i Luxemburg och så var i Florens som professor. Men så attackerar Ryssland Ukraina och då tänkte vi familjen att kanske vi skulle kunna hjälpa till en gång till. Då var det liksom självklart att gå tillbaka? No, det var inte självklart, men liksom tanken var ju den att när man har en viss erfarenhet, en viss expertis och också nätverk i en sån här situation, och speciellt när Finland blev NATO-medlem, så kändes det rätt. Men samtidigt så måste jag också konstatera att vi har 9 bra kandidater, att det är mycket erfarna människor. Att hur den går i de här valen så kommer det att gå bra för Finland. Men det är ju också ett val som sker då i en historisk tid då, nybliven NATO-medlem och med en granne som bedriver krig. Hur ser du på den situationen och hur mycket kommer det påverka valet? Det påverkar, det dominerar faktiskt. För det är på det viset att Finlands president är ansvarig för utrikespolitiken tillsammans med regeringen. Dessutom är han eller hon överbefälhavare och sen ännu en värdeledare. Och just nu kommer vi lite in i oredans tidevarv, en ganska ny situation för Finland och för Norden överhuvudtaget. Och därför dominerar hela debatten att det brukar vara så i tidigare presidentval att man talar mycket inrikespolitik, men nu är det mycket Ryssland och USAs val och Israel och Ukraina och NATO och NATO och Sverige och så vidare. Mm. Så det är intressanta teman måste jag säga. Mm. Och då, som vi sa då, du har ju träffat Putin flera gånger då, inte minst när du var utrikesminister. Hur var de mötena och vad har du för intryck av honom? No, mest träffade jag faktiskt Lavrov och sen var jag en del av delegationen med president Halonen eller statsminister Katainen eller president Niinistö. Nu har jag mycket väl förberedd i alla situationer. Han brukar gå igenom sina speaking notes. Han är ganska kall, men samtidigt så finns det en sån här viss humor. Ganska många av de här autoritära ledarna har ju en sån här viss karisma som de jobbar med också. Jag kommer ihåg i början på kriget så började alla analysera att han har tappat vettet och körde mycket psykoterapi och så vidare. Men han är rationell från sitt egna perspektiv. Det betyder inte att han är rationell från vårt perspektiv. Nu har ju alla förstått att han visste från början vad han gjorde, även om han gjorde ett stort misstag. Mm. Men det finns alltså någon form av karisma, till och med humor. Hur kan den? Ja, den brukar, alltså, du ser det ganska många av de här sorts auktoritära ledarna som jag träffat under årens lopp. Och de måste ju ha någonting som man liksom tar fast i. Och när du träffar en annan person så brukar du ha en normal diskussion och försöka få fram dina egna idéer. Att det är kanske då hans karisma. Och sen det är förstås ett helt enormt entourage han har alltid omkring sig. Mm. När det gäller relationen Ryssland-Finland just nu så är det ju kanske extra känsligt med tanke på det som betecknas som hybridkrigföring. Ryssland har skickat flera migranter mot den finska gränsen. Vi har sett de här bilderna på när de kommer med sina cyklar. Hur ser du på det agerandet? Ja, det är normalt ryskt. Alltså, vi hade ju samma situation 2015-2016 då jag satt i regeringen och då använde Ryssland människor som vapen och skickade över gränsen uppe i norr vid Raja Josep i ett bra finst år. Mm. 1700 asylsökande och då hade vi inte instrument och inte lagstiftning. Nu har vi det och därför kunde vi först stänga 4 gränser, sen 3 och sen den sista så öppnade vi 2 och när Ryssland fortsatte så stängde vi igen och nu kommer gränsen att vara fast till den 14 januari. Finland är ganska lugna och sansade i sådana här frågor. Det har inte blivit någon slags hysteriska debatter utan alla har sagt att det var bra att vi stängde gränsen och nu håller vi den här linjen. Mm. Men om man öppnar igen 14 januari, vad säger att inte bara sen får vi fortsätta? Se, vi vet inte. Jag menar, vi har ju mycket intelligens förstås och vi vet vad som händer och hur den här rörelsen. Människorna kommer från 3 håll, de kommer från Vitryssland, sen är de långvariga asylsökare i Ryssland och sen hämtas de också från typ Etiopien, Irak och Syrien. Så det är liksom cyniskt ryskt agerande, tyvärr. Men om du blir vald till Finlands president, hur kommer du att hantera Putin?
inte kommer jag att hantera honom i början. Vi har ju inga kontakter med Ryssland just nu överhuvudtaget. Förutom det praktiska vid gränsen och sen diplomater. Alltså vår ambassadör Antti Helantera blev tilltalad igår i Moskva på grund av DCA-avtalet. Så diplomatiska relationer existerar, men politisk nivå så har vi inga. Utan allt i så fall kommer att gå via våra allierade, alltså NATO. Det finns inte en direkt kontakt just nu. Jag ser ingen orsak att vi ska ha en heller. Du var inne på det lite tidigare när du beskrev presidentens roll. Men hur funkar det i Finland? Maktfördelningen mellan presidenten och statsministern, hur ser det ut? Den är på det viset att i princip, om du riktigt simplifierar, så har vi en statsminister som är EU-statsminister. Och han tillsammans, eller hon tillsammans med regeringen, sköter om inrikespolitiken. Och sen har du en NATO-president och en president som sköter om utrikespolitiken tillsammans med regeringen. Och därpå är han också överbefälhavare, vilket är ganska ovanligt. Alltså det är han eller hon som beslutar om krig eller fred tillsammans med riksdagen. Men är det inte kutym att man lämnar över det här överbefälhavarskapet till... Det har hänt en gång i krig. Att det enda som inte har varit överbefälhavare, så vitt jag kommer ihåg, var Risto Ryti. Mm. Och det berodde på att Mannerheim hade tagit över överbefälhavarskapet under vinterkriget och sen fortsättningskriget. Men annars är det nog presidenten som håller fast vid överbefälhavarsuppgiften. Precis. Mm. Sverige hade ju verkligen hoppats att gå med i NATO samtidigt som er, och det var att vi skulle gå hand i hand och alla dessa stora ord. Så blev det ju inte. Vi är fortfarande inte med. Tror du att Sverige kommer att bli medlemmar, och när i så fall? Absolut, absolut. Jag är mycket optimistisk om att Sverige blir, och jag har sagt redan från början då jag har varit engagerad i den svenska debatten att ta det lugnt, ni är en de facto medlemmar. Dessutom har ni nu DCA-fördraget. Så det är bara fråga, skulle jag säga, ja, jag vet inte, jag kan inte ge ett exakt datum, men ska vi säga så här, att det skulle vara en fin julklapp eller en nyårsgåva. Att jag hoppas att stora saker händer snart, men inte har desto mer information än någon annan. Nej, men det verkar ju dröja på sig. Alltså. Ja, och det är liksom, jag tycker att det är onödigt, för att vara helt ärlig. Det är en transaktion som pågår här. Enligt officiella källor så har det att göra med F-16. Ja, det är ju det gäller ena landet, Turkiet. Precis. Men sen har vi Ungern också. Som... Ja, men Ungern fixar sig nog. Men här har vi liksom, här ser vi två, ska vi säga så här, lite starkare ledare, för att säga det diplomatiskt, både Erdogan och Orban. Och jag tycker inte att det är schysst att spela med Sveriges eller Nordens säkerhet på det här viset, men samtidigt så vet vi att Sveriges sak är vår och Sverige är de facto NATO-medlem, så därför är jag ganska lugn vid det här skedet. Det kommer ge sig med tiden. Vi ska låta dig springa vidare, men lite nyfiken på bara om man ska beskriva personen Alexander Stubb för de svenska tv-tittarna. Vem är Alexander Stubb? Det där är en svår fråga. Bakom politiken? Du borde fråga min fru. Alltså jag kommer från en tvåspråkig familj i Helsingfors och har bott en stor del av mitt liv utomlands och studerat utomlands och jobba. Och sen har jag som sagt varit utrikesminister, Europaminister, utrikeshandelsminister, nordisk minister, statsminister. Har du hunnit träffa din fru så mycket den senaste tiden? Ja, nu har vi. Kanske den kampanjen har varit lite tuff, men jag är ganska nordsinnad. Finlands politiker och alltid varit. Och kanske att alla svenska som här i Sverige skulle kunna kallas för mumintrossvenska. Jo, men apropå ditt språk, alltså, svenska är modersmålet då? Ja, då i princip är jag tvåspråkig. Alltså, jag talar svenska med pappa, finska med mamma. Jag börjar en finskspråkig skola och flyttar över på fjärde klassen till svenskspråkig skola. Men skulle du bli den första svenskspråkige, alltså med svenska som modersmål, presidenten sen Mannerheim då, eller? Så påstås att det skulle vara, att Finland har haft 12 presidenter och Mannerheim är enda som har haft svenska som modersmål. Måste dock berätta att hans finska var kanske inte så stark. Nej, där är du lite bättre. Men det är din i alla fall. Ja, återstår att se hur det blir. Stort tack, Alexander Stubb, för att du gästade Nyhetsmorgon.